Framtidsdagen 2020 handlar om avgiftningsdimensionen i den cirkulära ekonomin. En av tre fokusområden vi har när vi fattar beslut om vilka investeringar som vi tillåter göras för forskning och utveckling. De andra två är hur kan vi få tillbaka så mycket resurser som möjligt och ersätta jungfrulig brytning, och tredje kopplat till att inte skapa nya skulder för kommande generationer. Vi har träffat forskare som har beskrivit lösningar. Vi har fått en inledning av Mikael Karlsson, docent på KTH, som har beskrivit just den utmaning vi har med de gifter som vi stoppar in i vårt ekosystem. Konsekvenser för naturen, konsekvenser för oss människor. Men fokus handlar väldigt mycket om det konkreta, att nu gäller det att göra action. Politiken har en jätteviktig roll att spela. Det jag tar med mig framför allt är just den cirkulära ekonomins betydelse. Men det viktigt är också att den avgiftningsdimensionen beaktas. Framtidsdagen 2020. Se själv helheten.